Även hallå, hallå. Välkomna tillbaka. Idag ska vi sprätta UD-portfolio från 15-16. Vi sitter på mässan i Stockholm. Jag har gäst, eller gäst, vi är många här, men Daniel sitter vid bordet. Hej, säg hej till publiken. Hej till publiken. Du sitter och går igenom lite Brett Hull-kort, va? Absolut. Schysst. Och jag drar kniven över Gretzky. Känns alltid så här lagom kul. Specialdeal idag på mässan. Ska vi se vad vi får. Kan det inte den här? Jo, där. Vi måste ställa den snyggt i bakgrunden liksom. Vi ska ha en ordning på att... Så, 20 pack, 8 kort per pack. Och vi jagar som vanligt rookies, autos och annat trevligt. Whee! Första knäcket på länge. Gött. Så, vi har en lite kanske special design med ram och grejer. Finns såklart en massa paralleller och sånt som man ska jaga efter. Brun är originalet. Vår första träff ser ut så här. Pavelski. Så autofokusen är med oss. Tveksamt. Hall var det vi letade, sa du. Aaron Ekblad. De här tror jag finns signade. Malkin. Här kan du titta om det. Kan du bedöma om du vill öppna en likadan box eller inte? Sprider vi skräp runt omkring oss. Så kommer det en röd. Det är alltså rookie, verkar som Chain Prince. Ja, vi ska ha minst en autograf och ett memorabilia-kort. Misstänker starkt att vi ganska snart känner vilken som det ligger memorabilia i. Vi brukar känna på packen liksom, hur tjocka de är. Och Tavares. Det är alltid svårt när man öppnar, för ibland så ligger... om de lägger in något sånt här bonus... snällt bonuskort så kan det ligga liksom bland de andra. Nu lägger de alltid träffen i mitten. Malcolm Zuban. Fel Zuban, kanske. Rookie Finan. Kanske. Nej. Louis. Brady Shea. Jag hoppas han får lite mer speltid i år. Borde ju, tycker man, har de slängt iväg. Oh, kan då. Nu tror man att det är ett efter varenda ändå. Halvhytt. Jag fick en. Jeff Carter. Glitter, glitter. Håller med. Då har vi fått memorabilia-kortet som de lovar. Ska se om vi kan få en auto också. Ska vi se. Är det något här? Nej. Här kommer kanske en auto då. Men i alla fall, när kommer en auto? Jag tror att det är Malcolm Subban. Inte fel. Rookie auto. Blå. Ingen aning. Man skulle ha haft auton på nästa kort istället. Bobby Orr. Hade livet varit lite roligare liksom. Men jag tror inte det blir så bättre om vi flyttar den, ärligt talat. Då är alltså risken nu då att vi är liksom färdiga vad det gäller träffar. Nikolaj Ehlers. Om det vill säga illa. Kommer få någon bonus. Knäcka oddsen är ju alltid trevligt. Bibo. Kom igen då. Ge oss mer smak. Nikola Betan. Kan bli sån där namn för framtiden. Oh, där... Nej, det är inte. Den bara var...
såg ut att kunna vara någon slags foil på, men det var bara isen som var färgad. Det är rätt bra foto den här serien, tycker jag. Kom igen, good throw. Inga sådana här feta patchar tyvärr, det känns ju med en gång. Det är en sån här, när packen inte är så tjocka. Rookie Phenom, Charles Hudon. Han är lycklig. Hej! Gissar att han precis gjort mål. Men det är bra för dig om jag öppnar en som... Nu kommer en sån här svartvit. Nu vet jag att det står McDavid på den då. Det gjorde det inte. Panarin, ja men inte fel. Rookie Phenom. Han skulle kunna vara rätt bra. Frågan inte kan vara bästa kortet i hela öppningen. Det är inte nötnumrerat. Va? Till Wire. De här tror jag finns... vad mer? Jamie Benn. Jamie Benn är en sån där som jag får hysteriskt mycket och som ingen vill ha. Så man borde egentligen hitta något som samlar på. Kom igen nu. Till Carter, va? Nej, Nick Shore. Kom igen nu då. Tre kvar. Vill du ha något lite roligare? Kom. Longo. Ben Hudson. Alltid lika roligt när de låter dem vara liksom off-ice när de ska... Och Blandizi. Nu vill vi ha ett fint rookie-kort i den sista. Kom igen. Ja, eller rätt scout, så kan vi också. Tror inte på det längre. Och Viktor Arvidsson i alla fall. Ta-da! Den här serien trycktes, var det ingen som trodde på honom. Så, vi plockar alltså en... helt enligt oddsen. En... bit lite tröja. En lite finare rookie kanske, Panarin. Säkert någon dollar. Och en styck auto klistermärke. Tack så mycket!